Då är startbilen 9 rörelse. Det är klart för startlopp 9. V867, dagens dubbel 1, V43, V32. Här startar inte 8 Benjamin Evo, inte heller 11 Flash Holerid och 12 Ubiquarian Face. Och vi har 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg i fältet. Snabb ut nummer 2, Westerbo on the news. Som öppnar bäst och tar hand om ledningen. Får direkt över sig nummer 3, Storo Leonardo. Som kör till här in i svängen och ser ut att få ta över täten. Då leder nummer 3, Storo Leonardo. För snärmast av 2, Westerbo on the news. Först i andra blev det för 4, Sandsjöns Enzo. Vi kommer till 500 meter. Gör det på kilometer tiden 10,8. För nummer 3 står Leonardo som leder. Vi hittar längre ner i andra spår nummer 9 Senator Rock som har andra par utvändigt. Som trea på innen ett Atudo Aino. Längre ner hittar vi också i andra spår 10 Vallo Kaja Hindö. Som fyra på innen 6 Soko Lane. Fyra i andra spår nummer 7, Zenit Brick. Då tar sig nummer 10, Vallo Kaja Hindö framåt via tredje spår. Mot nummer 3, Storo Leonardo samtidigt som denne varvar på 13,9. Då landar 10, Vallo Kaja Hindö först utvändigt ut på slutrundan. Vi hittar längst ner i fältet även nummer 5, Star Advisor Jolie. Nummer 3, Storo Leonardo, anför där fram i ledningen. Nummer 2, Westerbo on the news finns i ryggen. Först utvändigt nummer 10, Vallo Kaja Hindö. Andra utvändigt för nummer 4, Sandsjöns Enzo. Vi kommer upp till 1500 meter med 3, Storo Leonardo främst kommer dit på 13,0. 10, Vallo Kaja Hindö finns utvändigt, men 3, Storo Leonardo öppnar upp en liten lucka ner till de övriga. Där nummer 7, Zenit Brick på gången längre ner och försöker ta sig framåt. Men han ser ju fruktansvärt kraftfull ut där framme. Nummer 3, Storo Leonardo leder klart mitt in i slutsvängen. 2, Westerbo on the news finns som andra. 7, Zenit Brick försöker längre ner. Men inför upplopp i lopp 9 så är det nummer 3, Storo Leonardo, som leder överlägset här när vi är inne på upploppet. Och konkurrenterna där bakom ser ut att jaga andra priset för er uppvisning. Nummer 3, Storo Leonardo. Förd av Staffan B. Nilsson i Ramkvilla. Det är stall Leonardo KB som äger. Joakim Lövgren är det som tränar och det är även han som körde till seger. Grattis! Tack så mycket! Du får hjälpa till lite här, för det här är en svår fråga att formulera. Men jag inbillar mig att dina hästar är lite piggare i loppen än många andra. Så att du nästan vill ha dem rejält på bettet på något vis. Det kan vara så. Jag kör ju väldigt lite åt andra tränare, så att det slår mig när jag hoppar upp ibland och blir catchdriver. Att vi tränare formar ju våra hästar som vi vill ha dem och... Ja, jag körde 6 stycken hästar i söndags till olika tränare och det var faktiskt lite intressant. Kom upp nu, Sonny. Att köra till andra och se hur de tänker och hur de har sina hästar och så vidare. Så att det blir säkert så att man präglar dem fast man inte tänker på det. Men alltså, formar du dem för att de ska ta bettet på ett speciellt vis? Ja, men det är väl så att vi har ju alltid möjligheter att få upp hästarna på bettet eller få dem att slappna av och... Både med utfodring och med uppvärmning och utrustning och sådana saker. Så att det där är upp till varje tränare. Tittar du på Bergans hästar så är de extremt flegmatiska jämfört med de flesta andra tränares hästar. Men starka som brännvin och tuffa ju på och går hela vägen in i mål. Som du säger, mina hästar ligger nog mera på bettet än
om vi jämför med Robert Bergs. Så att, ja, jag tror att de blir präglade av oss både direkt och indirekt. Hur har Star och Leonardo präglat dig? Nej, han får mig att se bra ut. Jag kommer ofta till vinnarcirkeln med honom. Han har, gör ju aldrig ett dåligt lopp. Det är fint kapacitet i hästen. Han tål den här sporten bara mer och mer ju äldre han blir. Så att, vi hade bekymmer med han som ung häst, men de sista säsongerna så går han från klarhet till klarhet. Det här var ju gulddivision light. Nu är han ju uppe i guld på riktigt. Hur kommer han hävda sig under 2022, tror du? Alltså, om jag kan så ska jag försöka smuggla undan honom i lite lopp precis under värsta. Det finns ett trevligt lopp, V75 Champions här på Åby om det blir 2,5 vecka. Så att, där såg jag att han stod bra inne i ett lopp. Och, vi kan inte undvika gulddivisionen med honom naturligtvis. Men vi ska försöka vara schyssta mot honom och välja rätt uppgift åt honom också. Men det är en jättefin häst. Hur många bra år tror han har kvar då? Svårt att säga. Det är en hård häst i alla fall, och kan vi hålla honom den här säsongen så är det jättebra, resten är i bonus. Jag tycker, måste ändå säga att han har hittat en växel till här i november i fjol då. Så att så bra som han varit nu i vintrar här har han inte varit förut. Grattis, och får du lämna över mikrofonen till en man som, hur var det? Du har aldrig varit på plats när hästen har vunnit. Nej, tyvärr. Det är faktiskt första gången. Det var 17:e segern, tror det var detta. Så faktiskt. Håll dig med ja. Hakan. Du har missat ja. 16 segrar. Ja, och jag har varit med på en annan häst hos Joakim också. Och den lyckas ha heller inte pricka när han har vunnit. Så att det är det första gången. Hur var det då? Nej, det är en fantastisk känsla. Det är det. Helt otroligt. Han är fantastiskt duktig, Joakim. Så han ska ha allt beröm. Och skötarna givetvis. De som han svarar att lite problem när han växte upp där. Men han har ju morfar som gör en till exempel som kanske visar sig. Hur firar man det här då? Ja, jag ska nog åka hem och så ta någonting gott, tror jag. Alltså tagit semester imorgon, så att jag tänkte nu var det dags. Du kan ta flera glas gott kanske då? Vad sa du? Du kan ta flera glas gott. Absolut, någonting som luktar gott. Lite ja. Whisky där. Då ska du få ett par glas också och hälla dig. Stort grattis! Ja, tack så mycket. Star och Leonardo och Joakim Lövgren avslutar V86-spelet när de vinner nionde loppet. Och första priset var hela 60 000 kronor. På gång, lopp 10.